säger, det finns jättemycket bilder på alltihopa, men Arn säger fortfarande att vi har gjort en montering, som de skriver det, att vi har monterat en plåt på utsidan, står i deras beslag. Eller, lite festligt. Och det finns jättemycket bilder på hur monteringen är gjord under ett parti så här. De finns, men Arn säger att vi har gjort så här. Och det... Så Arn ger felaktiga uppgifter? Ja. Men det är ändå efter 2 års brevväxlande de kommer fram till det. Mm. Så, ja, det är festligt. Då hade ju den här kunden också en så kallad expert som stödde honom och sa att ni hade gjort fel. Ja. Vad var det för en expert? Ja, jag vet inte vad jag ska kalla han egentligen, men han är väl, har väl lite stämplar och går någon slags KA. Konstruktionsansvarig, ja. Han har gått massa kurser angående... Ja. Han har många stämplar hade han i alla fall. Och det var det som övertygade Allmänna reklamationsnämnden som vägde över. Ja. Antagligen, ja. Det var hans ord som stod i beslutet, kan man säga. Inte våra. Och vad hade ni då komma med i hovrätt, eller i tingsrätten, som inte kunden då mötte i Allmänna reklamationsnämnden? Vad var era triumfkort nu? Vi tog i kontakt med SP, Borås, Statens kommunsatt, för nu har numera RISE. Och det var vi en Börje Gustafsson som jobbade som byggnadsfysiker sedan 1987. Så han hade en viss erfarenhet av detta. Och han tittade ju opartiskt på de här grejerna och kom fram till ganska snabbt att det är helt enkelt fel produkter för fel ändamål. Och det står ganska klart och tydligt i produktbladet som finns den här profilen som kunden har köpt att det är inte gjort för detta ändamålet. Så att det var vårt starkaste kort vi hade liksom, i tingsrätten. Och då kunde han säga det live på plats. Ja. Frågades ni också ut? Ja, det gjorde vi. Ja, ordförande. Vad sa ni då? Nej, vi gick igenom från start till mål kan man säga då, hur det har gått. Och lämnade vår förklaring på det hela. Då, så att det var väl... Det kände väl ordförande att det var ganska logiskt. Det låter som en helt annan hantering i de här två instanserna. Allmänna reklamationsnämnden, de träffade inte ens er. De såg inte de här prylarna live. I tingsrätten fick ni själva träda fram. Ni fick tala för er sak. Ni hade expertvittnen från SP. Och så vidare. Hur kändes det? Jättebra. Gör det, absolut. Det har man ju folk som är väldigt sakkunniga, som kan sin sak, som förklarar då för tingsrätten. Så att det känns bra. Någonting som är väldigt irriterande kan jag tycka är att den här brevväxlingen angående det här partiet under 2 års tid, den kostar oss ungefär 50 000 kronor och så kommer man inte längre. Så det känns väldigt... Ja, nej. 50 000 kronor och bara brevväxlingen. Och ni slog som 10 000. Ja. Hur kan man lägga 50 000 kronor på en tvist när man vet att man inte får tillbaka de pengarna för en tvist som handlar om 10 000? Vi har till och med lagt nästan 250 000 om du räknar alla utgifter vi har haft plus arbete vi inte har utfört. 250 000, en kvarts miljon kronor. Det har det nog kostat ungefär. I en tvist som är värd 10 000. Ja. Är det nog många här som undrar varför? Heder. Och man är som oskyldigt anklagad. Det är inget som jag trivs med i alla fall. Så att nej, man vill fightas för detta. Jag tycker det känns... Man blir fel oskyldigt anklagad och då, nej, det är ingen härlig sak, om man säger så. Och i Allmänna reklamationsnämnden, för informationens skull kan vi säga att i Allmänna reklamationsnämnden så får man ju inte betalt oavsett utgången. Och i tingsrätten, när det gäller så små värden som 10 000, så får man stå för sina egna rättegångskostnader även om man vinner. Den här kunden, han hade ingen advokat. Nej. Han körde eget race. Ja. Så att han hade ett svårt läge i tingsrätten, förstår man ju. Men han hade sin så kallade expert. Men visste ni att er advokat skulle kosta så mycket pengar? Gick ni in med den vetskapen? Inte från början, för då trodde vi att vi hade ett visst rättsskydd. Men det som sagt, det gäller ju inte när det gäller småmål då, som det här under 22 500. Då har man ingen rättshjälp. Nej. Men det fick vi reda på efter ett bra tag. Började ni ångra er då? Det blir lite svettiga fakturer blir det ju, men samtidigt så måste man ju strida för sin heder. Ja. Mm.
I hovrätten då, eller i tingsrätten om vi stannar här då, så fick ni, var det en halvdags förhandling eller var det en heldags förhandling? Vi satt i rättssalen från klockan 9 till 25. Och det var en lång förhandling? Ja. Ovanligt lång kan jag säga. Ja. För en sån här typ av tvist. Mm. Om detta lilla hörnet här. Ja. Ja, det är fascinerande. Ja. Och sen var det 3 veckors väntan. Till dom skulle komma. Ja. Hur var de 3 veckorna? Långa. De var långa? Ja. Till det alltså. Man vet ju aldrig. Nej. Juridik är juridik och... vad vi tycker är en helt annan sak. Och vi kan väl säga att vi har följt i tidningen Byggan de här bröderna från hanteringen i Allmänna reklamationsnämnden. För vi anade redan då att det här kunde inte stå rätt till. Vi tycker att vi kan förvänta oss en rättssäkerhet i en nämnd som staten har utsett och som ska lösa tvister inom entreprenadbranschen. Vi började skriva om de här bröderna redan från första början och följde hela hanteringen upp till tingsrätten och sen hovrätten. Och det slutade med en artikel i nummer 1 i år. Bröderna som hängdes ut blev vinnare i domstol. Jag fick träffa dem nere i Sandared och fotografera dem. Och det var naturligtvis en väldig upprättelse. Eller hur kände ni den här dagen när domen kom? Skönt. Jätteskönt. Nej, men det är klart det har varit en lång process. Att den har varit väldigt tung. Men sen ja, när domen kom så känns det ju absolut jättebra. Så att, ja. Har det då varit värt en kvarts miljon nu när ni summerar här efterhand? Ja. Vi säger ja. Har du det? Ja. Ni pratar om stolthet. Ja. Yrkesstolthet. Den är viktig. Vad är det mer? Ja, yrkesstolthet och heder, jag menar, man ska inte bara kunna bli dömd och uthängd. Inte idag, inte i Sverige tycker jag, och man är helt oskyldig. Det känns fruktansvärt och då vill man ju, då blir man ju stridslysten, då måste vi fortsätta. Mm. För att bli uthängd helt offentligt, det känns inte okej. Okay. Vi ligger på en svart lista då från februari förra året till juli. Ja, februari till juli förra året då. Helt med. Som skumrask, en... Ja, faktiskt. Svarta listan låter inte så bra i namnet. Så. En byggfuskare. Ja. En av alla byggfuskare kan man säga. Och det är ganska sårbart med tanke på att här har varit 500 anställda. Okej, svarta listan. Inte så. Men nu är vi två bröder som ja, hade ett handelsbolag. Det är två juridiska personer. Vi jobbar i en liten by till 98% och så blir man uttänkt på en lista. Så att då blir det tungt. Har ni talat med Råd och Rön nu om att de ska... göra en artikel eller någonting så att de talar om för läsarna att ni faktiskt hade rätt? Vi krävde väl en... Jag pratade med han, Jonas heter han, på Råd och Rön och sa att jag kräver en... någon form av upprättelse i detta tragiska fall. Och då skriver han till mig tillbaka att vi kan skriva en notis i ett lösnummer i tidningen. Jag tror att det inte är lika många som löser lösnummer utav Råd och Rön som läser svarta listan. Så att han har ju redan huggit oss i benen lite grann, kan jag tycka. Skadan är ju skedd. Skadan är ju redan skedd, ja. Och det verkar inte som de tar något större... Men vi ska se vad vi kan göra i det fallet faktiskt. Mm. Vi är lite intresserade av att man kan inte få göra så. Mm. Vad tycker ni ska göras förändras när det gäller hantering av tvister mellan hantverkare och kund i Sverige? Hur skulle ni vilja se ett nytt system? Jag skulle vilja se ett system, just jag tror att det är väldigt mycket tvistfrågor inom bygg överhuvudtaget. Jag skulle vilja se ett ARN, jag tycker att ARN i någon form bör finnas för både kunder och byggare. Sen tycker jag att det bör finnas då en juridisk kunskap inom byggnation i vart fall. Du kan vara byggingenjör, du kan vara vad som helst, men... Vi kan inte jobba på inom EU och VVS och kolla på det här. Liksom. Det funkar inte riktigt. Så att jag tycker att ARN bör finnas, fast det bör finnas mycket mer kunskap om det du dömer av. Mm. För det får ganska stora konsekvenser. Mm. För ett litet företag. För ett litet företag, ja. Hur ser situationen ut för ett företag idag? Vad har hänt sedan dess, så att säga? Hur jobbar ni på? Eller? Ja, vi jobbar på och det går bra. Vi kör ju våran... Vi går ju från mun till mun, så att absolut, vi har att göra.
Har ni förlorat kunder? Svårt att säga. Vi har fullt upp så sett, men det är ju... Ja, vi är ju uttänkta. Det är ju det det handlar om nu. Det är en principsak. Så att man kan inte bara hänga ut folk som inte har på en lista att göra. Det är det som känns fel. Sen har inte vi lagt in krona på reklam sen vi startade heller. Så att det funkar. Mm. Det är ju bara 16 timmar om dagen per person. Så att... Men mun-mot-mun-metoden kan ju funka både negativt och positivt. Beroende på vad som händer. Har ni märkt nu? Ja, men de som känner oss, de vet vilka vi är. De hjälper oss på vägen. De vet vad vi står för. Vi talar om för alla vad vi har varit ute för. Om ni råkar ut med en sån här kund igen, vad gör ni då? Åker därifrån, tror jag. Ni åker därifrån? Ja. Men om man kommer med en fordran då? Då tar vi strid. Igen? Ja, det gör vi. Ja, till vilket pris som helst? Nej, men rätt ska vara rätt. Ja. Så enkelt är det. Finns det någonting ni ångrar när det gäller den här situationen, materialval och så vidare? Kunde ni ha stoppat det här och så att det hade blivit rätt? Faktum är att hade han lyssnat på oss från dag ett och han har varit hemma och tittat på de här partierna som sitter hemma hos bror, då kan man inte gå och beställa någonting som är halvfabrikat sen, när man säger så. Då skulle han inte ha beställt det här? Utan då skulle Nej, han ha... hänger han lite löst där utan. Då skulle han beställt det här? Ja, det är lite dyrare, självklart, men det finns... anslutningar till plåtar och sånt där på de här listerna på utsidan. Det är dränaget och vattnet rinner på rätt ställe. Här har du dränagehål. Det dränagehålet du har här, det är alltså i ändan här. Vattnet rinner ut där. Rinner ut där och det är rakt mot bärande konstruktion. Och så var det trä. Ja. Så det blir fuktskador. Och det står väldigt klart och tydligt. Det här heter Bella, det här systemet. Ja. Det ska inte, monteras på utrum, utan på terrasser och altaner. Det står till och med uttryckligen. Ja. Det står i Bellas produktblad, ja.